förra veckan pratade vi med en norrlänning och kollade egentligen hur de funkar, de där norrlänningarna. Nu ska vi prata med en hårdrockare. Det här är så jävla spännande. Och så ska vi ta reda på vad många fördomar man har. Du har mycket fördomar här. Alltså, men jag har, väldigt många. Ja, vi har med oss en hårdrockare här nämligen. Han heter André. Hallå, hallå. Tjena. Hej. Hallå, hallå, hallå. André, det är super. Tänker man inte att man ska, tänkte man skulle prata med en björn eller någonting sånt där? Ja, liksom, Gunnar. Eller typ. Gunnar, är det ett hårdrocksnamn tycker du? Men är det inte? Nej, sabba inte mitt rykte nu. Förlåt. Okej, förlåt, förlåt. Ser du, där det kommer direkt att de hoppar på. Precis, men vi börjar skjuta lite påståenden här och så får du helt enkelt bara svara på om de här stämmer eller inte. Det är mina och Darjas fördomar om hårdrocker. Ska vi se om vi kanske liksom har ändrat inställning efter det här. Ja, men låt salvan hagla. Ja, låt det salvan hagla. Först, Darja, så här, hon var ju helt övertygad nämligen när hon träffade hårdrockare i början att alla hårdrockare är rasister. Är du rasist? Nej, den är felaktig. Det är inte felaktigt. Du är, det är du inte alls. Nej, är du är en helt vanlig snäll kille bara. Det är så bra. Ja. Nej, inte snäll, men inte rasist. Okej. Ja. Nej. Hon, också, har du, kör du, vad har du liksom, har du, kör du ragga bil? Vad fan tror ni? Det här, nej, det gör du inte. Du kör inte raggabil. Nej, det är bra. Nej, det är bra. Då stryker vi den här också. Det gör du inte. Men öl tycker du gott? Ja, det är livets vatten. Det är livets vatten. Och så du snusar ju garanterat också. Då är det löst som gäller. Inga påsar här inte. Nej. Påsar för töntar. Löst snus och öl. Ja, men då stämmer de. Det var, ja. Och du lyssnar ju bara på hårdrock. Du hatar precis allting annat, hatar du. Nej, jag hatar inte. Jag hatar bara det som är värdelöst. Och därför så är allting annat, hatar jag det, ja. Okej. Så det tog lite lång tid innan vi kom dit bara, men okej. Okay. Ja, men du, okej. Lite kläder då. Du har ju långt hår, det har du ju garanterat. Det har jag. Det skulle absolut. Du aldrig klippa av dig. Aldrig. Aldrig. Inte för allt smör i Småland. Ett finger. Du skulle aldrig klippa av ett finger. Ja. Får jag bara fråga där, varför har ni långt hår alltid? Är det för att ni ska bara gunga med huvudet liksom fram och tillbaka? Det ska vara så. Det här är inget man ifrågasätter där. Nej, förlåt. Det är så det. Kläder då? Din garderob, den kan närmast beskrivas som så här typ svart. Jag har aldrig problem på morgonen vad jag ska på. Nej, det förstår jag. Det är samma tisha, samma byxor. Du, äger du en sån här lång skinn-trenchcoat också, va? Jajamän. Och den har du på dig. Det spelar ingen roll om det är 65 grader varmt ute. Den åker på. Den är fan som ett andra skinn, ska ni veta. Ja, den är det. Den ja. Värmer också. Precis. Det är ett plagg man aldrig fryser i och aldrig svettas i. Det är bara ett plagg. Det är bara det. Ja, funktionalitetsplagg. Du tror inte på Gud, det gör du inte. Han skrattar. Ja. Men är du satanist då, eller är det... Oj. Nej, för då måste man ju tro på någonting. Okej. Du tror inte på något. Jag tror inte på något. Nej, okej. Har du bränt en kyrka då? Jag tror bara på metal, det tror jag. Du tror bara på ord och metal. Har du bränt en kyrka? Nej. Okej. Då måste man gå nära en kyrka, vet du. Vi bara kolla. Ja, det är precis. Det är kanske det som är problemet. Ja. Då måste man faktiskt gå nära en, ja. Spelar du själv i band? Ja. Det gör du. Hur går det då? Det är lite trögt. Du är enda medlemmen, eller? Vi gör mycket på avstånd, så att säga, inte bara för att det är corona, utan det är mycket. Det är en del bärs som inkluderas. Det är mest det. Okej, det är mest det. Det var lite vill komma. Det blir väldigt lite musik, men du har ett band ändå. Det är viktigt. Ja, det är viktigt. Fan, men vi kör 3-4 gånger per år ändå. Ja, det är du gillar att gå på mycket spelningar också, så musik i livet liksom. Det är att dricka bärs. Det är det vackraste som finns. Kör du liksom, då har du vitt smink och hela kittet då när du går på spelning. Det tillhörde lite min ungdom. Nu är jag för lat för att ha corpse paint, heter det till att börja. Ja, det är så det kallas. Okej, det har du slutat med. Aldrig ordet smink i de här kretsarna. Förlåt, jag ber om ursäkt. Mina fördomar som sagt här. Sista frågan, jag tänker att du har ganska grav tinnitus också då. Med tanke på hur högt. Ja, jag har klarat mig, peppar. Du har det? Jag skulle säga att 90% av min bekantskapskrets har något problem i hörseln. Ja. Det är så, okej. Och det är inte bara att de inte vill lyssna, utan det är för att de har varit lite för hög musik i för många år. Ja, för många år. Okej. Men du, André, tack för att du var med. Jag tycker att vi ändå har fått en väldigt mycket bättre bild nu, jag och Darja, om vad rockar egentligen är för folk. Men jag har ju fått nu att ni är väldigt skojiga. Ja. Ni kan driva om mycket saker. Du kan höra av dig nästa gång det är spelning. Då hänger Darja med. 100%. Ja, och Darja, nu ska vi dricka bärs också. Det ska vi, André. Du, ha en trevlig dag.
Tack för att du var med. Inte detsamma på er då. Puss, puss. Tack, ha det bra. Hej, hej.